Linda Bimsen efterlyste Fredrik Reinfeldts åsikter om nedstängningen av Facebook. Vi befinner oss nu på regeringskansliet toalett där vi fick tag på Fredrik Reinfeldt för ett uttalande. Ja, jag kan säga så här, Linda. Vi hoppas på en svensk motsvarighet till Facebook och jag vädjar till unga IT-tekniker och företag som kan sponsra en svensk version. Så jag har redan registrerat domännamnet ansikten.se och intresserade sponsorer kan höra av sig till regeringskansliet. Sedan är givetvis bara